Ooh. Yeah, no, yeah. Oj. Ja. Åh, oh, vad sakit. Åh. Oh. Wow. Wow. Ja, ser ut som en... Ser ut som en stjärna. Det är säkert den största nu. Ja, säkert. Ja, då är det säkert den största ja, som kommer. Ja, för de som var väldigt svär. Oh my god. Nu Är det flera mer eller? Det var åtta. Ja. Vad får du med Janus på?